och tillit. Genom att ingå äktenskapet lovar ni att respektera och stötta varandra. Som makar är ni två självständiga individer som kan hämta styrka ur er gemenskap. Eftersom ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra frågar jag. Vill du, Clas, Lena, Heinebeck, ta Lena, Maria, Monica, Adelsson till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Vill du, Lena, Maria, Monica, Adelsson, ta Clas, Lena, Heinebeck till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Vi är nu gifta. Tack. Och då vill vi ha en puss. Kan jag känna allting andas in?